Vilken underbar plats att vakna upp på. Ja, här är min frukost. Blir havregrynsgröt idag. Och en kåsa med choklad. Ska bli riktigt smarrigt. Jag har varit förvånad över utbudet i Yellowknife. Hade riktigt mycket att välja på faktiskt i mataffärerna där. Kunde plocka ihop både en och den andra. Ja, som ni ser så är det en hel del utrustning som följer med på naturen. Någonting man ska tänka på det är att man alltid ska försöka packa så vattentätt som möjligt på sådana här turer. Saker och ting blir blött, det blir sandigt. Så vattentäta packsäckar eller packtunnor är nog det bästa. Okej, så det här är min satellitnödsändare. Spot tracker. Och det är meningen att jag ska trycka på den här OK-knappen en gång per dygn. Det brukar bli varje kväll innan jag går och lägger mig. Då går ett meddelande iväg till mina nära och kära där hemma som säger att allting är bra med mig. Med koordinater till den punkt jag befinner mig på. Det finns även en SOS-knapp här. Om någonting skulle hända. Trycker jag in den så förhoppningsvis kommer någon att hjälpa mig. Signalen går till räddningstjänsten. Det är min livlina till civilisationen där. En viktig del i utrustningen när man är iväg själv. På solotripper. Det är måndag. Jag kommer iväg lite senare idag. Det var regnigt i morse. Så jag låg kvar och drog mig ett tag i tältet. Men nu är det strålande sol och varmt. Jag är på väg här genom en bred dalgång. Ner till Nadine Canyon. Jag ska lägga mitt nästa läger. Älven är ganska bred här men det dyker upp stora vågor då och då. Så det gäller att se upp. Mackenziebergen tillhör ju Klippiabergen. Den nordligaste delen av Klippiabergen. Och det förstår man ju när man ser det här. Varför det kallas Klippiabergen. Det är helt fantastiskt. Här uppe på sluttningarna så lever det bergsjätter. Om man tur så kan man få se dem. De är helt vita. Dual sheeps. Ja, jag var tvungen att gå i land här. Och reka. Jag kommer ner till Seashell Canyon. Och ja, den ser lite småläskig ut måste jag säga. Så att jag ska ner och kolla hur forsen ser ut. Lite tveksam till om jag ska våga köra den här. Och det gäller att jag tar den här kurvan här borta tidigt så att jag inte hamnar in till klippväggen. Det är inte han. Tagit mig igenom den värsta kanjonen. Ingen mer forsar just nu. Jag var tvungen att stänga av kameran där uppe för vill inte riskera att förlora den. Jag är alltid lite nervös när det kommer den skarpa svängar i kombination med branta klippor. Man är rädd för att dras in mot klippan och slå runt, skada sig. Jag har precis gått till land här efter Seashell Canyon. Och jag fick precis syn på färska vargspår här. Riktigt stora vargspår. Det är så en stor varg där. Kolla här. Alltså, lika stor som min handflata. Av spåren att döma så ser det ut som att det är två vargar. En stor och en lite mindre. De har jagat en älg. Spåren är, både vargspåren och älgspåren är lika färska här. Man kollar i leran. Och de måste nästan vara från i morse för att det spöregnade hela natten. Så att det borde ha svällat ut spåren. Så att de här är säkert
från i morse. Fan att jag inte var här då. Jag har alltid känt en väldigt stark dragningskraft till naturen och de orörda vildmarkerna. Jag får ofta frågan, men är det inte jobbigt att åka själv? Varför åker man själv på en sån här trip? Det är klart det är jobbigt att vara själv, men det är också en riktigt mäktig upplevelse att få vara själv och klara sig själv helt på egen hand och lösa problemen som uppstår helt på egen hand. Jag tror att det gör en starkare. Och både i Yukon och Nordvästterritoriet så kämpar faktiskt urbefolkningen för att bevara naturen. Och deras sätt att leva, deras ursprungliga sätt att leva. Och det tycker jag är fantastiskt. Det är så jäkla skönt att se, jag blir nästan rörd faktiskt. Och det är inte därför jag filmar hela den här resan och dokumenterar. För jag vill verkligen få folk att inse att de här platserna, de försvinner i rasande takt och vi behöver de här platserna. Människan behöver naturen. Så har det alltid varit. Och jag tror inte man behöver vara någon friluftsnörd för att inse det. Kommer bli oväder ikväll. Ordentligt. Klockan 12:30 på natten och jag ska precis sova. Hörni, lyssna. Det är vargar. Jag har sett spår utav dem, men det här är första gången jag hör dem. Häftigt. Godnatt.